Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi äntligen öppna Revolution. Den här lilla busen har suttit fast i tullen för mig för jag vet inte hur länge. Typ en månad på riktigt. Så jag gav upp och beställde den från Lyko istället. Och det här är alltså Makeup Revolution som är ett brittiskt väldigt billigt sminkmärke. Och det här är deras kalender. Jag hoppas att ni är taggade. Den heter You Are The Revolution i år. Och den... Nej, alltså du vet, jag är så jävla trött på mig själv. Ni fattar ju inte ens hur trött jag är på mig själv. Det där kunde jag väl för fan ha förstått att det där skulle hända. Åh, är ni inte trötta på mig vid det här hela laget eller? Vad är... Åh, jag är jättetrött på mig själv. Åh, ja, jag lägger bara i de här. Det här får vara en liggande kalender. Låt oss se om jag kan få upp de här lilla stackarna. Men Revolution är ett väldigt, väldigt billigt... sminkmärke från Storbritannien. Deras grej, åh herregud vad många det var som åkte ut. Deras grej är att många gånger har jag tappat ner saker idag. Deras grej är att göra kopior på kända märkens grejer. Och det skäms de inte ens över. Alltså jag vet inte. Det där är en dubbelfråga, spelar ingen roll. Låt oss se då, låt oss öppna den här. Jag ska bara se om jag kan lägga alla åt rätt håll. Den här finns att köpa på massor utav ställen. Nu blev det så att jag beställde den ifrån Lyko. Jag vill också påminna er om att man får moms, avgift, tull, hela den grejen på Makeup Revolutions egna hemsida. Så ska ni beställa den här så beställ den från en av de svenska sidorna. Den säljs på massor av ställen. Jag lämnar givetvis en länk här nedanför precis som vanligt. Och nu hoppar vi in i lucka nummer ett. Så här kan vi fan inte ha det. Jag kan inte tappa ut en till kalender alltså. I lucka nummer ett. Åh nej. Nu är det dags hörni. Börja slänga kartonger. I lucka nummer ett så är det Makeup Revolutions lipstick i färgen Baby. Åh, så fumlig. Herregud, vad fumlig jag är. Jättefin. Luktar gott. Vanilj, sött. En väldigt söt rosa, lite kallare rosa ton. So we got a full lipstick. Den här kalendern är inte jättedyr, 600 kanske eller så. Och det brukar vara väldigt värt det. I lucka nummer två... Så är det, vad är det i den här? Jag tror att det här är en av de kalendrarna som jag har öppnat allra längst faktiskt, alla flest gånger. Sedan har vi en contour powder shape heter bara den här. Och det här för det första är inte i närheten av en contour på någon. Sen har vi pratat om det här förut, jag kommer säkerligen prata om det igen. Alltså företag måste sluta. Alltså måste sluta. Lägga i bronserprodukter och sånt. Nu är det här en ganska tacksam färg. För den här kommer ju vara jättefin som ögonskugga och så. Men det här är en super varm och mörk bronser. Inte ett contour powder. Ett, lär er, det här är ett fucking jobb. Och två, varför slängde jag ner den här på marken? Lucka nummer tre. Nej. Åh vad tråkigt. Okej. I lucka nummer tre, är det allt eller? Så är det en liten sån jävla spegel. Alltså, du vet, jag är så trött. Vad ska jag göra med det här? Jag kan inte ens hålla det här utan att fluffa upp någonting. Åh, mina underögon har... det är någon som har pillat sig själv så här, tror jag. För det är lite rivmärken. I don't care. Alla dessa förbannade speglar, alltså. Fyra, den är sjukt fin, måste jag verkligen säga. Här är det nog en pensel, kanske. Yes. Det är i alla fall en relativt stor pensel. Förut så brukade de ha, ni vet, de här supersmå, irriterande små jävla penslarna. Det här är i alla fall, den är platt. Den här skulle vara så bra till concealer. Nej men alltså... Nej men förut brukade de ha de här små, irriterande små penslarna som jag aldrig skulle få för mig att använda. Den här skulle jag i alla fall få för mig att använda. So I like that. Ja du, det är lätt att hitta saker när man har slängt alla åt fanders då. Var är det där fyra? Här är en utan ett namn eller? Fyra ja, fem är det vi letar efter för fan. Det är bra att man letar efter rätt sak eller? Herregud, kaotisk. I lucka nummer fem. Ah, gud vad jobbigt alla saker får ta ur. Jag kan inte sitta här och slita sönder saker liksom. I den så är det Medium Brow Brow Pencil. Alltså jag fattar återigen, den här pennan kommer funka på väldigt många människor. Det är typ en sån här ganska kall, mediumbrun. Men
är väl för tråkigt att få i kalender. Eller tänk om det inte passar. Tänk om man är jätteblond. Eller tänk om man är svarthårig. I don't know. Eller väldigt mörk. Ja, ni fattar. Men en fullstorlek i alla fall. Jag vet inte. Det känns som att de här grejerna som jag var ganska pepp på för typ 3 år sedan är inte samma sak som jag blir pepp på idag. Vilket kanske för sig inte är så himla konstigt, men ja. It is what it is. I lucka nummer 6. Jag tror att jag är lite trött på de här kalendrarna som alltid är samma. Här har vi ett gloss eller? Jajamän. Eller oil kanske. Lip oil i färgen Shine. Fan vad fin färg. Jag hoppas att den här, den ska jag nog spara. Åh, gott den luktar. Som en skål med bär. Älskar läppoljor. Ändå bra. Nu. Var det där 6? Boom. Det är en kartong här som inte har någon siffra på sig. Alltså jag ser inte någon siffra. Så jag låtsas, ja där är lilla 7:an. Han var jävligt bra gömd. Ska vi se här, oj. Åkte ut den utan, det var en liten sån här pappersgrej men slår inte. Det är en liten pensel, den här typen av pensel har vi fått tidigare från Revolution. Jag har också köpt några kit från Revolution tidigare. De här är perfekta att göra cut crease och sånt med. Speciellt om man har ett mindre lock. Eller läpparna. Love that for us. Okej, okay. I alla fall långa. Det gör mig glad. Att det är liksom långa. Ja, ni fattar. Skaft. Långa skaft. Oj, i lucka nummer 8 hörni. Alltså du vet, jag är så, jag kan inte för livet förstå hur ni inte är trötta på mig än. För jag är trött på mig själv alltså. Vi har fått ett till läppstift, vi har fått deras e-chauffeur. Det är deras Velvet Teddy Dupe. Otroligt populär, otroligt fin. Jag har haft en hel hög såna här genom åren. Jag använder inte så jättemycket Mega Revolution längre. Mest för att jag tycker att det som jag tycker är allra roligast att testa, ögonskuggor alltså, det är de inte så bra på. Nu har ju dock Makeup Revolution köpt upp Biers Cosmetics, så vi får väl se om det blir någon ändring på det. Men den här läppstiftet är sjukt fett. Älskar deras läppstiftsformula. Det brukar de göra riktigt bra. Var det 8 eller? Då tror vi 9. Vad är det? Det är en ögonskuggsbås. Samma som vi har fått i varenda kalender i varenda år. Det är deras eye primer. Den här är ganska dålig faktiskt. Måste säga. Ganska pissig. Så är inget ni behöver. Det är, ja. Nej, den är ingen bra. Den gör inte ett jävla dritt. Snarare att ögonskuggan håller sämre faktiskt. 10. This is modern family. Du. Du har hängt för mycket på TikTok medan jag redigerar emellan. Nej. Brun gelé eller? Brow gel. Alltså man vet ju när man har öppnat så här många Revolution kalender i den åren. Man vet ju typ vad som är i, för att det är alltid samma. Sen gör de lite förbättringar, lite förändringar. Lite förbättringar, lite förändringar. Men ja, bryngelé. Och det är gött. Älskar bryngelé, den brukar vara bra också. They say the ocean's rising like I give a shit. 11. Det här är cream eyeshadow. Looks stunning, my friend. Looks really good. Den är jättefin. Om den här är bra så kommer jag älska den. Ja, såklart. Men färgen, alltså. Ja, oh, nej, alltså jag orkar inte med mig själv. Men sjukt fin färg faktiskt. 12. Släng inte ner igen för fan, det är ett läge. 12. En till cream shadow. Och det är i en sån här superfin, kall, verkligen silver. Det är en true silver liksom. Gud, den här måste vi testa. Jag har spelat in en testa smink från adventskalendrarna. Det kommer här slutet av veckan typ, skulle jag gissa. Och nästa som jag spelar in kanske borde vara en sån här. Eller? Ni får lova mig att ni måste säga de sakerna som ni alla taggas på. Så att jag hinner att testa dem liksom innan the calendros is over. 13. They say the ocean line. Här är lipgloss. Det känner jag på tuben. Jelly gloss. Det här var något nytt.
vad är ett jellyglas? Det är i alla fall ett genomskinligt. Den heter i färgen Pout. Den är genomskinlig med lite guld och blått i sig typ. Oh my goodness. Jättesöt. Alltså jag måste säga att den här är bättre än tidigare åren då. Om jag bara tittar allmänt på vibbarna, storlekarna och så. Som sagt, man får inte glömma bort. Och ibland så kan jag bli lite naiv. Speciellt när jag har öppnat mycket kalendrar på kort tid som jag har gjort nu. Att man blir lite så här, man blir lite fartblind. Man bara, den här är ingen bra, den här är ingen bra, den här är ingen bra. Och sen bara, what? Den kostar bara, jag vet inte, 600 spänn. Vad det nu var. Så man blir lite koko. Kliar i näsan, sa ni. 14. Här är någon typ av palett. Vad ska du ligga där? Jag blir dryg. Cheeky! Oh! Kolla vad fin! Okej, nu köper Revolution tillbaka mig. Rouge palett, svinfin. Någonting för alla här. Det är kallt, det är varmt, det är mixat. Det är jättefint. Cheeky heter den. Okej, vi har aldrig fått en blush palett innan. Jättefin! 15! Highlighter. Den heter Condition, heter färgen. Fin färg ändå. Den ser lite peachig ut typ. Och jag tror att den här skulle passa på ganska många. Frågan är om den är lite för mörk för mig. Kanske inte. Fin. Super pretty. Highlighter är liksom lite mer lättare att skicka med än en bronzer. För det kommer passa på många fler människor än vad en bronzer kommer göra. Nu kan man ju använda dem som ögonskugga givetvis. Men ja. 16. Jag kan ju säga att 25an här. Det gillar ju vara en palett. Och den är jag ju taggad på. Brow wax, yes, brow crayon. Det är som sån här lite mer traditionell vaxbrynprodukt. Det här var liksom grejen innan vaxen i pott brukade komma. Och det här är någonting som jag använder till mitt makeupartist-kit väldigt mycket. Speciellt typ på sätt där man kanske fixar till brynen lite. För det torkar ju inte riktigt ner. Så att man kan manipulera dem ganska lätt. Brow wax. They say the ocean. I lucka nummer 18. Så är det. Fan vad de här var svåra. Alltså. Oj oj. Läpparna. Oh. Makeup Revolution. Lip liner i chauffeur. Matchande det läppstiftet som vi fick. Det här är så jävla fin. Det är en av de bästa färgerna på ett nude läppstift. Enligt mitt tycke. Alltså på mig. Aj så jävla fina verkligen. Kul att vi också fick en matchande lip liner. Jag är övertygad om att den här lip linern kommer passa perfekt i de två läppstiften som vi har fått hittills. Och jag är väldigt glad att det är två stycken lite mer neutrala läppstift än rött. Cause I'm tired of it. Oj, nu tog jag 18 före 17. Sorry. Oh, vad är det här då? En primer? Oj, okej. Det kom ut när jag öppnade korken bara. Oj, oj, nu kom det ut ännu mer. Det är en vit primer, eller? Oj! Känns jättemycket som Embryolys late cream concentrate. Fet. Inte för fet. Sjunkte in fint, ger en fin lyst. Okej, den här ska vi definitivt testa på ansiktet. Gud! Luktar ganska illa. That's fine. 19 då. Jag hoppade ju över. Jag tog 18 förra gången. Ni fattar. I lucka nummer 19. Okej, jag gillar redan den här kalendern. Jag skulle redan säga att den här är värd prislappen faktiskt. Speciellt eftersom jag vet att det finns en palett här. Alltså det är det alltid. Så. Där har vi ett till matte liquid lipstick. Det trodde jag vi var över. Det är i färgen baby. Det är samma som vi fick läppstiftet i, eller? That's cool, I guess. Liquid lipsticks is not my thing anymore. Jag har alldeles för torra läppar. Lip oil is the way to go, hörni. Jag har en lip oil på mig idag från Makeup Mecca som är så jävla ljuvlig. Sedan har vi en matte liquid lipstick i chauffeur. De har kört alltså färgerna chauffeur och baby. Vilket, I don't mind, ni ser ju färgerna här på undersidan. Det är ju en lite varmare och en lite kallare liksom. Sjukt fina. Det här är också säkert jättefin. Men alltså jag använder inte liquid lipsticks längre. Det är ingen idé för mig att spara sånt. Ja, nej. Jag är för torr alltså. Jag har några stycken som jag verkligen tycker mycket om. Men de använder vi sparsamt. Här är den svamp. Oj. Den känns faktiskt bra. Men gud. Okej, jag tar tillbaka allting. Jag bara, det är samma skit varje år.
Det är det faktiskt inte. Jättesöt. Okej. Okay. Liten svamp. 22. Läpppenna då. Då är det här i baby då. De är ju lite genomskinliga de här. Lip liner i a baby. Så vi har fått. I chaufför har vi fått läpppenna, liquid lipstick, läppstift. Och i baby har vi fått samma. Så alla tre. Alltså, I don't mind that. En neutralare rosa. Och en, nej, en kallare rosa och en varmare rosa. Någonting som jag tror att många skulle tycka om. So I like that. 23. Då har vi här då, tur igen. Men gud vad sakerna är svåra att få ut i den här. Lip scrub har vi fått. De är skitsnygga de här tuberna ju. Lip scrub. Exciting. Mycket som inte jag har sett i kalendern innan. Nu är det julafton för oss då. De firar ju i Storbritannien julafton på den 25. Och vi har fått en svart eyeliner pencil. Alltså en kajalpenna. Väldigt standard, väldigt basic. Men if it works, it works. Mm. Nu ska vi se. Oh, paletten. I'm excited. Are you pretty, please? Vad fin. Vilken neutral dröm. Det här är alltså deras reloaded paletter. Och den heter Prestige. Lätt att läsa upp och ner. Jättefin. En bra mix mellan skimriga och matta. Lite varmt. Alltså lite bronsigare. Lite rosigare. I like it a lot actually. Jättesätt. Okej, jag tar tillbaka mitt hat i början av videon. Jag bara, det är så tråkigt. Den här är faktiskt inte ett dugg tråkig. Riktigt bra för prislappen. Perfekt till alla som vill bygga en stor sminkväska eller någon som till exempel ska börja med smink, den yngre generationen, allt det där, jättebra. I really liked it so far. Tack för att ni kikade på dagens video, glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Jag kommer definitivt att testa lite av de här grejerna, det var några som verkligen tog min uppmärksamhet. Så att jag hoppas att ni kikar på de videorna när de väl kommer. Så ha en jättetrevlig dag, kväll, natt när ni nu tittar på den här, så syns vi igen i min nästa video. Hej då!